429 av Hans Wallmark, Moderaterna, Josep Borrells resa till Moskva. Interpellation 465 av Markus Wiechel, Sverigedemokraterna, regeringens förtroende för Josep Borrell. Och jag får anmäla att också Sara Gille, Sverigedemokraterna, anmält sig till debatten. Ordet går först då till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Vi kan konstatera att vi återigen befinner oss i ett läge där Ryssland uppvisar... Nej, förlåt. Det är svaret. Förlåt. Förlåt, fru talman. Jag hade fel papper. Fru talman. Jag börjar om. Hans Wallmark har med anledning av EUs höga representant Josep Borrells resa till Moskva tidigare i februari frågat mig om Sverige på förhand hade sanktionerat resan, om Sverige ställt sig bakom Josep Borrells uttalande om att inga fler sanktioner mot Ryssland är aktuella från EUs sida, vad det avser att göra åt att många punkter inför utrikesministerna mötet inte förs upp som formella diskussionspunkter, samt vilket analys jag gör av vad Borrells besök i Moskva medför för konsekvenser för EU. Markus Wiechel har frågat om jag kände till Josep Borrells resa till Moskva, hur jag såg på det, vilka konsekvenser resan enligt mig kommer att få för EU respektive för relationen mellan EU och Ryssland, om jag framfört synpunkter till kommissionen samt hur jag ser på avgångskrav som ställt mot Josep Borrell. EUs höga representant har initiativrätt inom ramen för den gemensamma utrikes- och säkerhetspolitiken. För medlemsstater som Sverige, som eftersträvar ökad effektivitet och större genomslag för EUs gemensamma politik, är detta viktigt. Vi bör värna den höga representantens möjlighet att göra uttalanden och på andra sätt utföra EUs politik. Naturligtvis ankommer det på den höga representanten att på ett både korrekt vis företräda den politik som har beslutats i rådet. Den höga representantens resa hade diskuterats med medlemsstaterna, dels under aktuella frågor vid rådets möten den 25 januari, dels i de förberedande kommittéerna i Bryssel. Det är emellertid viktigt att påpeka att sådana diskussioner inte syftar till att detaljstyra den höga representantens agerande. Jag kommer inte att verka för att Borrell ska avsättas. Sammantaget delar vi Borrells slutsatser från hans resa i Ryssland. Jag träffades EUs utrikesminister den 22 februari i måndags för att diskutera nästa steg rörande EUs relation till Ryssland, och resultatet av Borrells resa togs i beaktande där. Vid EU-nämndens sammanträde den 22 januari informerade jag om att regeringen inte utesluter ytterligare restriktiva åtgärder. Detta var också vad jag framförde vid rådets möte den 25 januari. Jag uppfattar att det redan då fanns en samsyn i rådet om att sanktioner var ett alternativ. Jag har senare, den 19 februari, också samrått med EU-nämnden om denna ståndpunkt. Jag noterar att den höga representanten efter presskonferensen i Moskva förtydligade att nästa steg för EU skulle diskuteras vid utrikesrådets möte den 22 februari och att sanktioner inte var uteslutna. Och detta var vi ännu tydligare med i sitt anförande i Europaparlamentet efter resan. Jag delar den frustration som Hans Wallmark ger uttryck för avseende dagordningen för utrikesministermötena. Jag kan upprepa det jag sagt i EU-nämnden. Vi vill kunna förbereda oss väl och jag vill samråda med riksdagen på ett bra sätt. Jag själv och andra svenska företrädare framför återkommande synpunkter om dagordningen och påminner om vårt behov av parlamentarisk förankring. Det kan noteras att dagordningen för rådets möte igår hade en bättre balans mellan aktuella frågor och diskussionspunkter. Jag hoppas att det beror på att den höga representanten och utrikestjänsten har tagit till sig våra synpunkter. Händelserna runt Borrells resa visar på behovet av ett nära samarbete mellan medlemsstaterna och den höga representanten. Vi behöver i alla lägen ha en gemensam förståelse för EUs politik. Långsiktiga och strategiska diskussioner kan bidra till detta. Det är därför välkommet att Ryssland diskuterades vid rådets möte igår. Det är centralt att EU förblir enat i sina gemensamma Rysslandspolitik baserat på de fem vägledande principerna som vi återbekräftade senast i oktober förra året. Dessa fem principer innefattar ett principiellt ställningstagande mot Rysslands aggression i östra Ukraina, starkt engagemang i östliga partnerskapet, motståndskraft mot ryska påverkansoperationer, selektivt engagemang med Ryssland om frågor av intresse för EU och stöd till det civila samhället i Ryssland.
Principerna förblir ett flexibelt ramverk för att över tid kunna bemöta negativt ryskt agerande och samtidigt pröva Rysslands beredvillighet att samarbeta i frågor där EU har ett intresse. Jag delar Borrells slutsatser efter hans möte i Ryssland. I nuläget inte visar någon större vilja till konstruktiv dialog eller samarbete. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Hans Wallmark, Moderaterna, först. Jag ska också anmäla att Jessica Rosvall anmält sig till denna debatt. Varsågod, Hans Wallmark. Tack, fru talman, och tack, utrikesministern. Det är ju några som har extra med sig här till debatten, så att vi får väl se detta som ett förband, fru talman, till morgondagens stora utrikespolitiska debatt med deklarationen som kommer att presenteras. Det finns väl skäl att tro att både EU och Ryssland kommer att beröras där. Fru talman, jag tror att vi alla har respekt för att man kan ha en dålig dag på jobbet. Det som är problemet är att man får inte ha allt för många dåliga dagar om man är EUs höga representant och ansvarig för den utrikespolitiska linjen inom EU. Enligt mig så har Borrell lite för många dåliga dagar, även om den i Moskva var exceptionellt dålig. Man får ju säga att tajmingen, som det heter på modern svenska, fru talman, kunde ha varit bättre när Borrell uppsökte och träffade Lavrov. Och dessutom när han generades. Och det är ju inte jag som påstår det, utan det är ju den recension som Josep Borrells resa till Moskva har getts av oberoende bedömare och media. Och den har ju också tagits till sig av EUs höga representant, därför att när han återrapporterade till Europaparlamentet så var han betydligt mer ödmjuk och insåg vilka gropar han hade trampat i. Men för att då markera den här dåliga tajmningen, dels skenrättegångarna mot Alexej Navalny efter Putins kalsongförgiftning av honom. Dels det våld som visas mot de modiga demonstranter som kräver frihet och rättfärdighet i Ryssland och slås ner, fängslas, grips. Och till det så kommer tre diplomater som kastas ut på helt oriktiga grunder. Vilket också Sveriges utrikesminister har bekräftat när det gäller den svenska diplomaten. Att i det läget åka till Moskva och vara dessutom ganska oförberedd, det är inte bra. Det kan beskrivas som exceptionellt dålig tajmning. Vad man förstår av utrikesministerns svar, det är ju dessutom att andra länder, och jag antar och hoppas och utgår ifrån att Sverige är ett av dem, hade förklarat vad som var på väg att hända. Det här med Navalny och demonstrationen var ju ganska uppenbart, men att också tre diplomater skulle kastas ut i samband med att han i princip befann sig i Ryssland. Fru talman, jag tycker att Josep Borrell är ganska bra på uttalanden. Det jag efterlyser är ju handling från EUs sida. Och handling kan bara uppstå också om länder som Sverige är pådrivande, ställer krav och utkräver ansvar. Inte så mycket mot Josep Borrell som ansvar över de länder som förstör säkerhetsordningen, som nu sker i Europa. Men också när det gäller Kinas agerande både i Hongkong, mot Xinjiang och hoten i Taiwan. Detta kräver åtgärder. Inte bara en varm faxmaskin på Josep Borrells rum. Fru talman, utrikesministern hänvisar också till det möte som EUs utrikesminister hade igår. För mitt vidkommande så får hon gärna utveckla lite mer vad som sades och exakt hur det kom sig. För att svaret är ju avgivet före det uppdaterade mötet. Så gärna någonting om vad som hände vid överläggningarna. Och det är ju, brutala sanningen är ju den att verkligheten går i fel riktning när det gäller Ryssland. Som jag säger, skenrättegång mot Navalny. Demonstrationer som slås ner. Diplomater som kastas ut på oriktiga grunder. Det, fru talman, det kräver handling, tack, inte ord. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Tack, fru talman. Jag vill börja med att tacka utrikesministern för svaret för den här väldigt angelägna debatten som, precis som Hans Wallmark sa,
säkerligen är en början på morgondagens mycket intressanta och roliga debatt. Josep Borrells resa till Moskva var inte särskilt lyckad. Det kan nog de allra flesta hålla med om. Utrikesministern säger i sitt svar att hon delar Borrells slutsatser om resan. Men det här har ju egentligen ingenting med själva förtroende för honom som person och hans sätt att agera att göra. Utrikesministern säger också att det är viktigt att han i sin roll har ett stort eget handlingsutrymme och eget ansvar. Och det här stämmer naturligtvis. Det är just mot bakgrund av det här som det är extra viktigt att han agerar korrekt. Och att han kan klara av att hantera situationer som den vi såg i Moskva. Då inte minst vid besök i auktoritära länder som Ryssland, som ju direkt är ett säkerhetshot mot Sverige och EU och som för närvarande bedriver krig i Europa. I EUs nuvarande utrikeschef ser vi istället det motsatta. Vi har sett hur man har slagit ner fredliga demonstranter i samband med det här besöket. Vi har fått se hur han helt felaktigt, alltså Borrell, hoppas jag, har sagt att EU inte kommer att genomföra några ytterligare sanktioner mot Ryssland. Vi såg hur han passivt stod vid den ryske utrikesministerns sida samtidigt som Ryssland hånfullt kunde utvisa 3 europeiska diplomater, varav en av dem som bekant var svensk. Vi såg hur de löjeväckande skenrättegångarna mot oppositionsledaren Alexej Navalny pågick utan några vidare krav från Borrell om frigivning eller utan vidare krav på att få möta oppositionsledaren eller dennes stab. Vi har helt enkelt sett hur han gång på gång har tabbat sig och gång på gång visat att han inte kunnat hantera den här situationen. Utrikesministern tycker ändå inte att han borde avgå. Och det här tycker jag är märkligt. Trots den skada det här har orsakat EUs medlemsländer. Fru talman, alla kan ha en dålig dag, precis som Hans Wallmark sa. Alla kan ha en dålig dag på jobbet. Alla kan misslyckas ibland, men det finns gränser. Socialdemokraten Josep Borrell är EUs främste representant för utrikesfrågor. Han finns till för att unionen ska få ett starkt genomslag för en gemensam linje. Han finns till för att våra intressen gentemot länder som Ryssland ska tillvaratas. Resultatet av den här skandalresan var det motsatta. Borrell kom att bli Rysslands nyttiga idiot när Sverige och resten av EU förödmjukades. Borrell kom att användas av Putin som ett verktyg för att slå mot Europa. Det jag ställer mig frågan till är, hur kan Sveriges regering tycka att det är okej med en sån representant? Tack. Tack för det. Då går ordet nästa gång och så tänker vi på att vi går utåt sidan och in i mitten. Då går ordet till Sara Gille, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. EUs utrikeschef Josep Borrell är en av EUs främsta företrädare. Självklart så ska vi värna om den höga representantens möjligheter att göra uttalanden och på andra sätt utföra EUs politik. Men det innebär inte att den högsta representanten får göra vilka uttalanden som helst utan måste följa rådets beslut i olika frågor och företräda den politiken som det beslutas om där. Så långt är vi eniga. Men fru talman, vad är det egentligen den här soppan handlar om? Jo, det här är EUs utrikeschef Josep Borrell som har rest till Moskva. Han har haft en pressträff tillsammans med den ryska utrikesministern Sergej Lavrov. Där de tydligt meddelat att EU inte planerar några nya sanktioner mot Ryssland. Samt att vi har fått se hur EUs utrikeschef och den ryska utrikesministern sida vid sida framförde kritik mot USA:s politik. Men att ingenting nämndes om varken Rysslands omfattande aggressioner som utmanade det europeiska säkerhetsläget eller om Rysslands brott mot internationell rätt. Fru talman, den 17 januari så arresterades den ryske oppositionsledaren Alexej Navalny. Trots att flera medlemsstater i EU har krävt sanktioner på högsta nivå
så har Borrell tydliggjort att det inte finns några ambitioner överhuvudtaget från EUs sida att införa nya sanktioner mot Ryssland till följd av vad som har hänt Navalny. Utöver detta så har också tre utländska diplomater, däribland en svensk, nyligen utvisats för att de har påståtts ha deltagit vid en demonstration till förmån för Navalny och för demokrati och yttrandefrihet. Fru talman, Ryssland är en diktaturstat som om och om igen kränker rätten till yttrande och åsiktsfrihet. Det som är upprörande i den här soppan, det är att det här är faktiskt EUs främsta företrädare för utrikesfrågor. Som inte tar tydlig ställning mot diktaturen Ryssland som utför ett omfattande förtryck av politiska motståndare. Det här är alltså EUs utrikeschef som visar att han kan strunta i att följa rådets politik. Han kan göra som han vill. Trots att Borrell har handlat emot rådet och misskött sitt uppdrag samt trots alla hans uttalanden så meddelar utrikesministern Ann Linde att hon inte tänker kräva hans avgång. Han saknar förtroende efter det här. Fru talman, jag saknar svar på varför han överhuvudtaget ska få sitta kvar med tanke på hans agerande och hans brist på förtroende. Det räcker inte enbart att diskutera Borrells resa. Sverige måste tydligt ta ställning och verka för hans avgång. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till Jessika Roswall, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, utrikesministern. Och tack även Hans Wallmark och Markus Wiechel för att ni har ställt de här två interpellationerna gällande Borrells besök till Moskva med mötet med Lavrov. Det är uppenbarligen så att vi är många som tycker att det är högst problematiskt att när en högt uppsatt EU-företrädare på eget initiativ... Jag har ingen klocka. Jo, där har jag ingen klocka. Jaha. Men, då saknas en klocka, då kommer jag att knacka. Visst, ja. Nu. Talmannen säger till. Jag signalerar när det börjar närma sig. Ja. Förlåt. Ja, tack. I alla fall, vi är väldigt många som tycker att det är högst problematiskt att högt uppsatta EU-företrädare på eget initiativ väljer att representera EU från en högst personlig linje. När man sitter på den position som Borrell för närvarande sitter på, då förväntas tydlighet, särskilt när man genomför den här typen av resor. Resan var av politiskt känslig karaktär. Och det var dessvärre en stor avsaknad av tydlighet i Borrells framträdande. Utrikesutskottet i Europaparlamentet hade dessutom uttryckt att han inte skulle åka överhuvudtaget. Nu gjorde han det. Och precis som övriga här har tagit upp och i den här debatten så instämmer jag i med att det kan inte ses som något annat än ett misslyckande. Den omfattande kritik, och Wallmark talade om recension som utspelade sig efter dyningarna, var talande nog. Förutom det faktum att den högre representanten uppenbarligen inte hade gjort sin läxa inför mötet så har det beskrivits som förnedrande för EU. Markus Wiechel talade om förtroendet för EU. Och Hans Wallmark hade en fråga i sin interpellation som var väldigt tydlig. Som var frågan kring vad det här besöket medför för konsekvenser för EU. Jag tycker inte att utrikesministern i sitt svar tydligt nog förklarade vad det här kommer få för konsekvenser för EU. Och jag önskar att man kan få lite ytterligare svar på den delen. Den ryska utrikesministern Lavrov sa bland annat under mötet att Borrell att EU är en opålitlig partner. Och han sa också att europeiska ledare som Angela Merkel och Emmanuel Macron ljugit om förgiftningen av oppositionskritiken Navalny. Lavrov kritiserade även öppet USA om Kuba. Borrell, han besvarade varken kritiken mot EU eller USA och meddelade också att EU inte alls planerar nya sanktioner mot Ryssland. Det här är anmärkningsvärt. Fru talman, det här är inte bara felaktigt utan allvarligt sätt att påverka EUs förtroende att driva utrikespolitik. Borrell själv han har uttalat, nu citerar jag, utrikespolitik kan inte reduceras till skriftliga uttalanden från mitt kontor. Slutcitat. Det gör ju knappast saken bättre.
Jag tolkar utrikesministerns svar här idag att hon delar Borrells slutsatser från hans resa till Moskva. Men jag undrar, förutom min tidigare fråga då, om vad det får konsekvenser för EU, om hon tycker att det inte är förtroendeskadande och allvarligt när EUs högsta representant inte står upp för våra gemensamma värderingar och markerar mot Ryssland, exempelvis när Lavrov kritiserar EU eller påstår att Merkel har ljugit om förgiftningen. Sen har jag avslutningsvis, fru talman, en fråga också till utrikesministern. Hon refererade till mötet igår med utrikesministrarna, och där på det mötet så var, så vitt jag förstår, Antony Blinken med och deltog på det mötet. Och då undrar jag ifall det sades någonting mellan, på det här mötet från Antony Blinken, om det fanns kritik även från USA med anledning av att Lavrov ju även kritiserade USA vid det här mötet. Tack. Tack för det. Och med tanke på att vi nu har en teknisk utmaning i interpellationstalarstolen, uppenbarligen inte där utrikesministern står, men vi kommer att göra en kort teknisk paus för att starta om systemet och se om vi med det kommer att få båda klockorna att börja fungera i talarstolarna. Så en väldigt kort teknisk paus. Nu är det helt svart i systemet, så nu är vi på väg. Och nu är det omstartat. Då hoppas jag att talartiden visas i båda talarstolarna, och då ger jag ordet för ett inlägg till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Jag har ingen tid. Nu. Nej. Jag måste starta klockan först, annars så har ni... Vi ger tillbaka de sekunderna här. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, Sverige verkar för en större effektivitet och genomslagskraft i EUs utrikes- och säkerhetspolitik. Och en viktig del av detta, det är ju att den höga representanten har initiativrätt att driva en politik som gynnar EUs intressen. Samtidigt så ska han, precis som interpellanterna har sagt, framföra en politik som speglar medlemsstaterna, särskilt i en viktig och känslig fråga som den gemensamma Rysslandspolitiken. Gårdagens diskussion om Rysslandspolitiken var ett led i att säkerställa den här samsynen. Jag kan konstatera också att innan Borrells resa så var det några få medlemsländer som inte tyckte han skulle resa. En dominerande majoritet tyckte att han skulle resa, inklusive Sverige. Igår så var det ingen som krävde hans avgång, inte ett enda land, inte någon. Utan det var unisont stöd för Borrell, och att han i efterhand hade klargjort mycket tydligt att det blev missförstånd där, att det inte fanns några ytterligare restriktioner. För det fanns inte det, för det beslutade vi igår. Eftersom bland annat jag drev ytterligare sanktioner, och det var många som drev det, och det blev ytterligare sanktioner. Nu är det så här att rent tekniskt går det till så att vi fattar beslut om att det ska bli sanktioner. Sen så gör man nu en listning på vilka personer, och sen kommer det efter, och för oss är det då efter avstämning i EU-nämnden, det formella beslutet. Vi hoppas att den här gången att det ska gå hyfsat fort. Jag vet ju av egen erfarenhet att möten med Lavrov kan vara väldigt utmanande. Det är ändå så att svåra tider kräver svåra samtal. Det var därför jag reste i egenskap av oss för största delen, men också nationellt. Det var därför Finlands utrikesminister Pekka Haavisto var där förra veckan. Och det var därför Borrell reste.
Vi har en mycket tydlig femprincipslinje från EUs sida när det gäller Ryssland, som jag också redogjorde för i mitt förra svar här. Och det var det som han skulle diskutera, vilket han gjorde. Hans slutsats, liksom min slutsats, liksom Havesås slutsats, det är att Ryssland vill inte samarbeta med EU. Man vill inte det. Man vill samarbeta med enskilda länder i enskilda frågor. Därför är det ännu viktigare att vi står samlade från EU och inte underminerar vår högste representant utan att han får EUs stöd. För det är inte Josep Borrell, det är EUs höge representant. Det är centralt att EU står enat i sin Rysslandspolitik och att vi kraftfullt försvarar de intressen som EU har. Det gäller intressen, det gäller värderingar. Vi vet alla vilka problem det är nu i Ryssland. Det går definitivt åt fel håll på flera sätt. Men varken EU eller för den delen Sverige gynnas av att den höga representantens roll undergrävs. Jag kan konstatera att Borrell kunde ha varit tydligare i sin framställning av EUs principfasta Rysslandspolitik. Det åligger den höga representanten att tydligt företräda rådets överenskomna politik i sina kontakter med Ryssland. Slutligen, nej, Antony Blinken hade inte någon kritik mot Borrell. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Hans Wallmark, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Tiden är tillbaka. Utrikesministern säger att man inte ska undergräva EUs höga representant. Och det är alldeles riktigt. Problemet är att EUs höga representant undergräver sin egen roll. Men jag ska vara väldigt noga, också lite grann i relation till några av de tidigare inläggen, att det är väldigt viktigt att min attack riktar sig inte mot Europa eller EU. Jag är glad över att vi har unionen, jag är glad över att vi har gemenskapen, jag är positiv till att vi har en hög representant. Däremot är jag medveten om att han ytterst verkar, fast han har lite fridragningsrätt, ytterst verkar på de villkor som andra länder gör, och det är medlemsstaterna. Och det är därför också min kritik när jag kritiserar Borrell i större kraft drabbar medlemsstater som Sverige. Därför att det är de som sätter ramarna inom vilken EUs högrepresentant agerar. Och då, fru talman, då ska jag vara väldigt frank. Hade det varit en annan regering än den socialdemokratiska, så tror jag att den hade avrått, till skillnad från den socialdemokratiska, Josep Borrell, att under de förutsättningarna åka till Moskva. Jag vill vara också väldigt tydlig med det, fru talman. Jag har aldrig kritiserat vår utrikesminister för hennes resa till Moskva. Jag tycker det var rimligt, jag tror att det var riktigt. Jag tror också, givet det som skedde i Moskva under Borrell, så var det rätt att Finlands utrikesminister Pekka Haavisto också var där. Men jag måste säga att jag är förvånad över att en medlemsstat som Sverige tycker att det är rimligt att EUs höga representant befinner sig i Moskva samtidigt som Ryssland kommer att kasta ut en svensk diplomat, en tysk diplomat, en polsk diplomat utan saklig grund. Jag tycker att det är fel att en medlemsstat som Sverige säger att det är okej att EUs höga representant befinner sig i Moskva samtidigt som skenrättegång pågår mot Alexej Navalny efter att han har kalsongförgiftats av Putin. Och jag tycker det är fel, framförallt givet resultatet av Josep Borrells resa, att man inte kunde göra mer för att stå på demonstranternas och oppositionens sida. Det är inte en kritik mot EU. Det är inte en kritik mot funktionen som EUs höga representant. Men det är en kritik mot vilka villkor medlemsstater ger till EUs höga representant. Jag tycker också, fru talman, att det är bra, precis som utrikesministern sa, att Sverige har varit drivande när det gäller ytterligare sanktioner. Det är också glädjande att man nu använder den nya lagstiftningen som finns på plats, som vi i Sverige kallar Magnitsky-lagstiftning. Det innebär att man jagar nu ett antal personer som rent
praktiskt har varit ansvariga för brotten mot mänskliga rättigheter i Ryssland. Till det så kommer ju att det finns en öronbedövande majoritet i Sveriges riksdag som också tycker att man ska addera till andra sanktioner där Nord Stream 2 skulle kunna vara en del av det. Jag antar att ministern tog upp det under måndagens möte. Jag är övertygad om att detta kommer att bli föremål för morgondagens utrikespolitiska debatt. Sen vill jag också bara säga att jag tycker det är positivt, fru talman, att regeringen tillsammans med likatänkande länder har nu förmått att man får andra dagordningar. För det gör det möjligt för oss i parlamenten att demokratiskt följa, granska och också ställa krav på medlemsstaternas representanter. Så det är en kraftig frontförflyttning till det bättre givet det senaste mötet jämfört med tidigare. Det, fru talman, det är bra. Tack för det. Då går ordet till nästa interpellant, Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att säga att jag är också väldigt positivt inställd till de här sanktionerna som utrikesministern har försökt driva igenom och som ju vi vet har kommit till mycket tack vare en majoritet i EU-nämnden som tyckte det. Och det är ju väldigt bra. Jag vill också passa på att faktiskt berömma utrikesministern. Det är inte varje dag, men jag tycker att det kan behövas ibland. Hon är nämligen ofta väldigt snabb i sin roll. Hon har en skarp analysförmåga. Och det är därför som jag blir lite fundersam i just detta fall, hur man har agerat när det kommer till det här uppenbara fallet där Borrell har misskött sin roll så kapitalt så att egentligen hela EU får skämmas efter den här resan. Det finns ju nämligen ett antal basala åtgärder som man borde ha vidtagit från hans sida på plats i syfte att inte minst symboliskt markera var unionen står någonstans. Och som sagt, han är EUs höga representant för utrikesfrågor. Han symboliserar hela EU. Att då inte till exempel markera klart och tydligt mot uppenbara brott mot mänskliga rättigheter, mot skenrättegångar och så vidare, det är märkligt. Att inte till exempel åka därifrån när Ryssland utvisar 3 diplomater från EU eller från Europa, det är också ytterst märkligt. Frågan är, vart går gränsen för hur mycket Sverige kan tåla att den här höga representanten misskött sitt uppdrag? Jag tycker ju personligen att den gränsen har passerats. Men vart går den gränsen egentligen? Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till Sara Gille, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag förstår fortfarande inte varför Sveriges utrikesminister inte kommer verka för Borrells avgång. Ministern måste börja vara rakryggad. Hon är ju faktiskt trots allt Sveriges utrikesminister. Jag önskar få svar på vad, exakt vad för ytterligare restriktiva åtgärder det är som utrikesministern nämner när hon och regeringen nu inte tänker verka för Borrells avgång. Inte minst mot bakgrund av det fiasko som vi såg vid besöket så är det extra viktigt med en kraftfull markering. Kan vi ens förvänta oss det från utrikesministern? Tack. Tack för det. Och då går ordet för ett avslutande inlägg till Jessika Roswall, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack utrikesministern för svaret. Jag uppfattar att utrikesministern talar om att det inte gynnar EU att undergräva den höga representanten. Ni hade gärna hört något mer om det motsatta, det vill säga att den höga representanten undergräver EU och vad det får för betydelse. Jag tänkte ta ett till citat. Lägg er inte i våra inre angelägenheter. Det är oacceptabelt. Slutcitat. Så lyder svaret från det ryska regeringshögkvarteret i Kreml efter att den europeiska domstolen för mänskliga rättigheter, ECHR, uppmanat Ryssland att släppa oppositionspolitiker Navalny. Ryssland markerar att landet inte längre följer ECHRs uppmaning.
Den ryska justitieministern kallar domstolens beslut för ett exempellöst ingripande i de ryska domstolarnas arbete. Hårda men tydliga ord. Relationerna till Ryssland är väldigt ansträngda. Hans Wallmark talade i sitt första inlägg om timing. Och jag är enig med utrikesministern att det är välkommet att utrikesministrarna igår beslutade om sanktioner mot Ryssland. Moderaterna har länge krävt tuffare tag och situationen i Ryssland är allvarlig med försämringar för demokrati och mänskliga rättigheter. Så min avslutande fråga, fru talman, blir hur utrikesministern tänker verka för att regeringen blir tydligare gentemot Ryssland och att EU då talar med en enig röst så som utrikesministern själv lyfte. Tack. Tack för det. Då går ordet till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Ja, tack så mycket. För att börja med svaret då på hur vi ska markera mot Borrell. Vi kommer inte att markera mot Borrell. Som jag sa tidigare så var det av EUs 27 regeringsrepresentanter, 27 utrikesministrar från socialdemokratiska regeringar, borgerliga regeringar, blandregeringar. Ingen krävde Borrells avgång. Det var tvärtom stöd för hur han hade hanterat situationen efteråt. För han insåg ju själv att det inte hade blivit bra. Och då blev han också väldigt, väldigt tydlig i att det kommer att komma sanktioner. Hur vi ska kritisera kritiken mot de tre diplomaterna, kritiken mot Navalnys skenrättegång och så vidare. Som sagt, restriktionerna, vad det är för något, det är inga restriktioner mot Borrell, det är restriktioner mot Ryssland. Och där är det enligt Magnitsky-sanktionsregimen, då går det till så att man listar ett antal personer som har varit ansvariga för MR-övergreppen. Och det är det som görs nu. Man sätter upp ett antal personer och det är de som får restriktioner, inga restriktioner mot Borrell. Det är väldigt viktigt att Sverige för en tydlig och principfast roll och politik gentemot Ryssland. Jessika Roswall frågade hur vi ska bli ännu tydligare. Jag har svårt att säga att man kan vara tydligare än vad jag är och vad Sverige är mot Ryssland. Det innebär dock inte att man har en isoleringspolitik, utan tvärtom, vi har en tvåspårspolitik gentemot Ryssland. Vi konstaterar hela tiden när Ryssland bryter mot MR, när Ryssland bryter mot folkrätten, som till exempel i Ukraina, då ska vi vara tydliga i kritiken. Men där det finns intresse, till exempel när det gäller klimat, hälsa och miljö, då ska vi kunna ha ett samarbete och mellanfolkliga kontakter. Vi har också en strategi för att främja den demokratiska utvecklingen i Ryssland. Julia Navalny ringde upp mig i fredags och vi hade ett långt samtal. Och det är ju väldigt viktigt att vi har kontakter med oppositionen om hur det arbetet ska bedrivas. Jag hade också ett långt samtal med Volkov som är Navalnys politiska chef. Och hur man nu ska främja den demokratiska utvecklingen i Ryssland samtidigt som man har utökat de så kallade utländska agenterna. Alltså man kallar personer och organisationer för utländska agenter bara för att de bedriver verksamhet som får stöd från andra länder. Hur ska vi då göra det? Vi har nästan 400 miljoner i stöd till demokratiinsatser i Ryssland. Det är svårt när de måste sätta en stämpel på sig själva att de är en utländsk agent. Det är stigmatiserande och det är problematiskt. Men man kan ändå stödja dem på olika sätt. Inom EU-kretsen så ställer vi oss helt bakom de fem vägledande principerna för EUs relation till Ryssland. Och där är just kontakterna med civilsamhället en alldeles särskild viktig komponent. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Hans Wallmark, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tror att det var fler än jag som var förundrad när Josep Borrell i Moskva meddelade att det inte blir några ytterligare sanktioner.
Nu visar det sig sen att det där fick han ju äta upp flera gånger om. Han gjorde sin kanossavandring i Europaparlamentet och EUs utrikesminister kunde redan vid gårdagens möte i Bryssel samla sig bakom de första sanktionslisterna i enlighet med den så kallade Magnitsky-lagstiftningen. Det är bra. Men det är just därför sådana som jag och andra blev förvånade, för att uttrycka det milt, att han kunde meddela att det inte blir några sanktioner, för det var ju inte sanktionerat, om jag uttrycker det på det sättet. Så att resultatet i måndags blev långt bättre än Borrells uttalande i Moskva. Jag tycker det är bra att man nu använder den här nya lagstiftningsmekanismen som finns på plats, som vi kallar Magnitsky-lagstiftning. Jag önskar dessutom att man skulle få se fler länder som driver på när det gäller att använda också Nord Stream 2 som ett sanktionsverktyg. Till det lär vi återkomma i morgon, fru talman. Utrikesministern nämner de här fem vägledande principerna, och jag tycker några av dem är bra. Samtidigt så tror jag att det är viktigt att det handlar inte om en enspårspolitik eller en tvåspårspolitik eller en trespårspolitik. Det handlar om att vi ska driva rätt sorts politik. Och då får det ju inte heller vara så att man bakom formuleringar som klimat och miljö och mellanmänskliga, mellanfolkliga kontakter, att det i sig döljer den kritik man har. Och där är ju bland de principerna, det är ju Rysslands aggression mot Ukraina. Kriget fortsätter sedan 2014. Starkt engagemang i östliga partnerskapet. Det har ju precis i dagarna kommit meddelanden om vad som händer i Georgien. Vi har det som händer i Moldavien. Så att det verkar ju inte gå alldeles i rätt riktning. Och motståndskraft mot ryska påverkansoperationer som pågår. Fru talman, min avslutande fråga. Håller inte utrikesministern med om att Borrells resa blev ett misslyckande till Moskva? Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Nästan som om Hans Wallmark där läste mina tankar, för just den frågan var någonting jag också tänkte ta upp här. Jag har hittills inte hört att utrikesministern själv har benämnt den här resan som ett misslyckande. Vilket är tråkigt med tanke på att hon själv har skött sig väldigt bra vid sin egen Moskva-resa. Och det är inte resan i sig som är problemet, utan det är hur man agerar under en sån resa, hur man tacklar den här typen av regimer. För jag menar, Ryssland är inte vilken regim som helst. De bedriver krig i Europa. De är ett tydligt säkerhetshot mot inte bara Sverige utan mot hela EU. Och de önskar destabilisera EU på olika sätt. Underrättsverksamheten i Sverige är högre än på väldigt länge, kanske någonsin. Så jag menar, det finns flera skäl till att man ska ha tydliga synpunkter på Borrells resa till Moskva och kontentan av den här resan. Men jag stannar vid den fråga som Hans Wallmark också ställde. Hur ser utrikesministern själv på detta? Tack. Tack för det. Och då går ordet för ett avslutande inlägg till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Det är viktigt att Sverige och EU står enat i sin gemensamma Rysslandspolitik. Mot bakgrund av utvecklingen i Ryssland så är ett balanserat och strategiskt genomförande av principerna mer angeläget än på länge. Detta kräver ett nära samarbete både mellan medlemsstaterna och med den höga representanten. Det ligger inte i Sveriges intresse att uppstå en splittring i hur Rysslandspolitiken utformas eller att den höga representanten undermineras. Det var positivt att medlemsländerna igår bekräftade den samsyn som finns och att vi är överens om inriktningen för nya restriktiva åtgärder eller sanktioner, som vi brukar säga i Sverige, mot Ryssland. Regeringen kommer att fortsätta verka både inom EU och bilateralt för att bryta den negativa trenden som gäller civilsamhällets utrymme, demokrati och mänskliga rättigheter i Ryssland. Det är centralt att vi upprätthåller stöd till civilsamhällsorganisationer och stärker det mellanfolkliga arbetet. Genom enighet i EU och stöd till en demokratisk utveckling i Ryssland så bygger vi säkerhet i vårt eget område. Tack för interpellationsdebatten och tack, fru talman. Tack för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 429 av Hans Wallmark, Moderaterna, Josep Borrells resa till Moskva och interpellation 465 av Markus Wiechel, Sverigedemokraterna, regeringens förtroende för Josep Borrell avslutad.